befinner mig nu på Rapa Nui, eller mer känd som Påskön i Polynesien. Och då blir det en polynesisk mottagande på flygplatsen. Här sitter jag och väntar på att hula-hula-brudarna ska dansa in i stugan. Jag bor på något som heter Waimuana som ligger i den lilla och enda staden på ön som heter Hangaroa. Påskön har fått sitt namn av Jakob Roggeveen och hans besättning som firade påskdagen utanför ön innan de klev i land. Jakob Roggeveen var en nederländsk sjöfarare och det var han som upptäckte Påskön år 1722. Då bodde endast 400 människor på ön. Det är nästan 30 grader varmt, men man känner inte av det för det blåser friskt för det mesta här. För ön ligger som en knappnålshuvud mitt ute i Stilla havet. Ön ligger 380 mil från Chile och 420 mil till Papeete i Tahiti västerut. Närmaste landområde är den lilla ön Sala y Gómez som ligger 40 mil österut. Och närmast befolkade landområde är Pitcairraöarna 207 mil västerut, så det är långt till närmaste grannar till ön. Ön är triangelformad och är bara 30 km bred. Och landningsbanan sträcker sig över hela ön mellan staden Hangaroa och vulkanberget Orongo. Det blåser så det är problem att få kameran att stå stilla. På ön bor idag endast 3800 människor och här i Hangaroa bor 3300 personer. Men det ön är känd för är dessa stenstatyer som är 900 till antalet. Av öns invånare är 60% Rapa Nui-folk och 40% är inflyttade chilenare. Ön har därmed mist mycket av sin polynesiska identitet. Idag bor nästan lika många av Rapa Nui-folket i Chile som de som bor kvar på ön. På 1600-talet bodde här mellan 10 och 20 000 invånare. 1877 bodde det endast 111 människor på ön, varav 36 hade efterlevande. Dessa 36 är därmed förfäder till alla Nui-invånare som idag bor på ön. Tillbaks på hotellet för middag för att hinna beskåda solnedgången. Eftersom hula-hula-brudarna inte dansade in i stugan får man göra som jägaren gör, gå och söka reda på dem, och här är de. Haknehneha, maumeikorua, hakatkeatu. Airaro tirano, hore mai nei, mauhao mai, tingi tingi. Manga. Eke deariki nuie kapi maiketagi.
Sen blir det publikens tur att visa sina danskunskaper. Nästa morgon åker vi runt ön för att se på stengubbarna. Naturen påminner en hel del om Island med dess svarta lavastenar och den karga naturen. Klimatet på Påskön är subtropiskt med en genomsnittstemperatur på omkring 22 grader. Ön har en årsnederbörd på 113 cm och det är varmast och fuktigast mellan december och februari. Kyligast är det mellan juni och augusti. Då är vi på öns viktigaste historiska ställe. Här vid Aho-Tongarike finns 400 statyer idag. De flesta statyerna är huggna i ett stycke, men några har lösa huvudbonader på huvudet som kallas för pukauer. This is the most important area of the island. Det är här som det står flest statyer och dessa statyer kallas för moai. Längre ner mot strandlinjen står dessa 15 moai i en rad på en stenplatå. Det är den största samling av statyer på en och samma Aho, som är den stenplatå som det står på. De är stora, det största är 10-11 meter höga och väger mellan 50 och 100 ton. Vissa moais har en röd huvudboning på huvudet och dessa ansågs ha högre ställning än de andra statyerna. De röda hattarna tillverkades på ett annat ställe nästan i andra änden av ön. Statyerna restaurerades efter det att de raserades av en tsunami på 1960-talet och delarna blev utspridda från sina ursprungliga platser. Det var med hjälp av japanska donationer som restaureringsarbetet genomfördes, ett projekt som tog 5 år. 15 gubbar har blivit 16 nu. Den vanligaste teorin är att statyerna höggs ut av en polynesisk befolkning för 1000 år sedan eller ännu tidigare. Det förmodas representera döda förfäder eller anhöriga
och för att märka ut gravplatser. Man bedömer att det tagit åratal att hugga ut varje staty. Statyerna har dessutom släpats tvärs över ön från tillverkningsstället till den plats där det ställts upp. Exakt hur statyerna förflyttades är inte känt, men förmodligen användes slädar av trä eller rullar. Det antas att den mängd trä som krävdes för att resa upp statyerna är orsaken till att ön helt skövlades på träd. Detta skulle i så fall förklara varför stenbrottet helt plötsligt övergavs. När man står där och ser på dessa gubbar känns det som om de skulle vilja berätta något. Och de skulle säkert ha mycket att berätta. Enligt en rekonstruerad förteckning över öns kungar befolkades ön år 400 f.Kr. medan andra forskningar visar att ön befolkades cirka 900 år efter Kristus. En gång i tiden fanns här en relativt framstående och komplex civilisation, troligen med uppåt 10 000 invånare. Då ön har begränsade naturtillgångar kunde man inte försörja en så stor folkmängd. En gång fanns palmskogar på ön, men man tror att palmerna höggs ner och användes till båtar och byggnader, och för att resa statyerna. Det finns lämningar som pekar på att skogens utplåning inträffade samtidigt som öns stora civilisation föll samman. När man inte hade trä att bygga båtar av kunde man inte längre fiska, vilket ledde till brist på mat. Det har skett en viss återplantering av skog under 1900-talet, bland andra av eukalyptus och kokospalmer. En professor vid universitetet i Hawaii hävdar att skogen försvann som ett resultat av att kolonisterna fört med sig råttor då de flyttade till Påskön. Råttorna saknade naturliga fiender på ön och åt upp palmfröna. Medan naturforskaren David Attenborough berättar att skogarna på ön skövlades för att ge plats åt odlingsmark. Då fortsätter vi till vulkansluttningen för att se på platsen varifrån man högg dessa statyer. Man följer leden längs vulkansluttningen som är bekantad med statyer. Det är Ranuraraku som är den viktigaste platsen på ön. Det är här man högg ut dessa statyer från bergssluttningen. De 15 statyerna ligger på samma område strax nedanför sluttningen här. Totalt finns det nästan 900 statyer på ön som är utplacerade längs strandlinjen, uthuggna ur vulkanens både inre och yttre sluttningar. Man har sedan transporterat dessa statyer till sin slutdestination, vanligtvis en stenplattform längs kusten. De flesta av statyerna står med ansiktet riktat in mot ön. Endast ett fåtal står med ansiktet riktat ut mot havet. Många av statyerna har med tiden sjunkit ner i marken och bara lämnat huvudena ovanför marken. Enligt myterna gick dessa statyer till sina platser med hjälp av övernaturliga krafter. Fast man har många teorier om statyernas existens är det inte känt vad som var det verkliga syftet. Öns traditionella historia berättar om 2 kungar som kommit till ön helt oberoende av varandra. Påsköns första kung Huttumatua kom från öster. Han sades komma från ett stort land där han besegrats och att det var så varmt att växtligheten ibland förstördes av solen. Sedan kom Tukuihu från väster som hade korta öron. Det var Tukuhihu som snidade de träfigurer som hittades i grottorna. Figurerna kallas för Moai Kavakava. Dessa träfigurer föreställde en långböjd man med långa öron. Dessa träfigurer var ett sätt för Tukuihu att avbilda folket han fann på ön. Det finns även en historia som berättar att träfigurerna föreställde spöken som folket såg under trans. Det man är säker över är att ingen vet säkert om öns mystiska historia.
Bak i den här gubben ser man en av platserna var man hugit ut dessa statyer. Här ser man på flera höjdnivåer uthuggningsställena. Den här kallas för jätten och är 22 meter lång och beräknas väga runt 250 ton. Här finns flera påbörjade statyer som inte färdigställdes. Och här ligger 2 jättar till med huvudet åt olika håll. Man undrar vad för verktyg de haft när de huggit i klipporna. Stenbrottet verkar ha övergivits i en hast eftersom det finns flera halvfärdiga statyer kvar i klippan. Nästan alla utställda statyer har väl senare av de infödda öborna. Och där nere vid stranden ser man de 15 moajerna. Vi gör ett fotostopp vid Aho-Tongarike då vi passerar och vi kör nu över ön till andra sidan. Det var inte många kilometer över då vi kommer till nästa stopp. Dessa statyer finns utspridda nästan över hela ön. Många är skadade och omkullslagna. Den här runda stenen kallas för världens nav. Kompassen snurrar likadant som över Nordpolens centrum. Stenen är slipad av vattnet från havet och användes som någon slags amulett eller som gränsmarkör under klankrigen. Troligen har den även använts som en pokal över segrar under klankrigen. Då kör vi vidare och kommer till Anakena, öns enda badstrand. Vi gjorde ett uppehåll på 2 timmar och de som önskar bada gjorde det. Istället för att blöta ner sig tog jag en kopp kaffe och en cola i kiosken. Även här ser man dessa moais. Då kör vi tillbaks och kör genom öns nästan enda skogsområde som dock inte är stort. Och nu har jag bytt fordon och är på väg till vulkanen Ranakau som är 300 meter högt. Uppifrån har man bra utsikt över lilla ön Motunui och havet söderut. Och det är nog Sydpolen nästa rak söderut härifrån och det är drygt 200 mil till närmaste grannarna härifrån. Här finns även Orongo som är en by från de första bosättningarna. Byn hade en ceremoniell funktion och husen här är det enda som inte förstördes under klankrigen. Man fann i ett av dessa hus en miniatyrstaty som såg ut som de stora stenstatyerna och man tror att den var öbornas gemensamma stamfader, den högste och den enda verkliga guden Makemake. I grottorna fanns långa gångar var man gömde statyer och olika värdesaker från den tiden. Folket samlades här vid vårdagjämning och för den årliga fågelmannatävlingen, där de starkaste männen från varje stam deltog. Tävlingen Makemake gick ut på att hämta den första fågelägget på våren från ön Motunui. Denna tävling var i bruk till 1862.
Än idag har man någon slags uppvisningstävling. Bak i dessa bosättningar finns vulkankratern Ranu Kau, som är 325 meter högt och kraterbotten ligger på 250 meters höjd över havet. Kratern har formats genom ett utlopp för 150 till 200 000 år sedan. Senast det flutit lava här är för cirka 2000 år sedan. Kratersjön är en av öns enda färskvattenreservoarer. Kratern är 1,5 kilometer bred och i skydd av vinden har kraterbotten sin egen mikroklimat. Nästa anhalt blir Ahu Akivi med 7 moai som tvärt emot de andra står med ansiktet ut mot havet. Det är också tvärt emot de andra uppfödda mitt på ön istället för strandlinjen som de andra statyerna. Moaierna eller stenstatyerna står alltid på en Ahu, den stenplatå varpå statyerna står på, och Ahu är även en helig plats. Dessa moaier lär representera de första 7 människorna som kom till ön. Officiella språket här är spanska, men de allra flesta Rapa Nui-invånarna talar även Rapa Nui. Rapa Nui finns med som ett ämne i skolundervisningen ända från förskolan. Befolkningen är kristen och den katolska kyrkan är dominerande. — 93 oktane bensin kostar här 549 pesos eller 9,15 svenska kronor per liter. Och dieseln går på 6,85. Hjälm har man, men man spänner inte fast den. Ön har en egen flagga, men påskön tillhör Chile sedan 1888. Det röda på flaggan föreställer en rei miro som bars av kvinnor hängande runt halsen och var gjord av trä. Sen är det bara att packa igen och dra vidare. Och där landar chilenska landsplan som tar mig tillbaks till Santiago. Tillbaks i Santiago och på morgonen buss till flygplatsen igen. Flygrutten går rakt söderut och följer Anderna hela vägen. Och efter 3,5 timmars flygresa anländer vi då södra Chile. Och naturen påminner lite om Kirunas omnejder. Skidorna på flygplanet bekräftar att man inte landat på någon tropisk ort. Då tar jag minibussen in till samhället efter jag bokat ett rum på flygplatsen. Den skulle vara billig och bra. Del Rey, ja, här ska jag bo tills jag vet vad som finns att se och göra här. Det är ett familjehus. Ja, inte får man vara fet för att ta sig upp för den trappan. Rummet är nog också det minsta jag någonsin haft. Man når nästan till alla väggarna med händerna från mitt i rummet. Fram med långkalsongen och fibertröjan, för här var det kallt.